Okej, mitt i Pythagoröran. Ja, mitt i Pythagoröran. Du, Carina, det här är inte första gången du gör det här. Nej, det har vi blivit en gånger. Vet du hur många gånger det har blivit? Snackar vår eller snackar vi tävlingar? Tävlingar. Många tävlingar? Jaha, men det vart lite jobbigt. Ja. Men, år då? 20. 20 år. Men så kan vi snitta 2-3 då på varje år. Ja. Så det är liksom inga nyheter för dig nu? Alltså, du har rätt bra koll på hur man gör. Så det går, ja, precis. Det är 2-siffriga tävlingar i alla fall. Ja, det är bra. Hur känns det idag då? Det känns fint. Mm. Du har ju fått köra rätt mycket träskdiet, jag har förstått här på slutet. Ja, det är så när man är sent ute. När bestämde du för att tävla lite? Eller när började du dieta? Jag började väl dieta kanske på riktigt för 8 veckor sedan. Okay. Men det var bara för att jag trodde att VM skulle gå och krocka med Lucia-festivalen. Ah, just och det. Så var det inte så, utan det gick helgen innan. Aha. Då kände jag att det här vill jag ju inte missa. Nej. Så då var det ju bara att gå ner i träskdietet och kvala in på SM. Och köra. Vad är läget på nu i kalorier då, på slutet? Ja, men jag hinner ju inte ens räkna. Nej, men jag kan tippa 1200, 12, 13, kanske. Och då har du ändå klämt in ett glas champagne på kvällarna där. Det hinner man alltid med. Är det ett trick alltså till aspirerande bodyfitnessdamer att unna er ett glas champagne på kvällarna? På kvällen, ja, absolut. Mm. Framförallt kvällen innan tävling. Ja. Man dränerar, alkoholen dränerar sista lilla vätskan. Och man bara liksom håller sig borta från vattnet hela dagen och så kan man avsluta med ett litet glas bubbel. Man blir i och för sig lite salongsbrusad efter ett glas. Men helt värt. Jag har bara tappat ytterligare på det. Ja. Så hur mycket konditionsträning har det blivit då nu på slutet? Du var ute en del i spåren. Ja, det är 3 timmar om dagen. Ja, det är så pass. Ja, absolut. Ja. Och du kunde inte, många ville göra när de drar ner på konditionsträningen precis på slutet, men du har väl kört hela vägen in. Ja, men det är ju de som är ute god tid. Ja. jag är ute precis på timman det. Ja, men det är bra. Ja, varför ska man vara ute i 3 veckor i tid för? Det blir för lätt då, det är nästan fusk. Ja, det har alltid varit så här. Av någon anledning så är det alltid så här. Jag träskar alltid. Ja. Ja, jag går in i det sista och jag lär mig aldrig. Vad vägde du in på nu? 53,8 i morse. Och vad vägde du när du startade dieten? Jag orkar inte ens tänka på det. Men vi säger 60. Ja, det är så pass. Ja, okay. Ja, det var nog 60 för 8 veckor sedan. Ja. Och det blir ju alltså rent procentuellt blir det en rätt ordentlig nedgång, ja, kan man säga. Jo, men det blir det. Om vi säger de sista 4 veckorna jag dragit kilo varje vecka. Ja, och då är det skillnad, jag menar, det är skillnad när du drar kilo mot om den bygger på som är 110 eller så, det är kilo mindre på. Ja, men det blir det ju väldigt, väldigt tufft att dra ett kilo veckan. Och det är 3 timmars träning som gäller varje dag, 1200 kalorier, det finns liksom ingen genväg där. Orkar du med styrketräningen där? När du går så pass lågt, har du liksom något tryck kvar på gymmet? Ja, eller? Men jag har bra tips där. Jag kör bara 2 gånger 20 minuter om dagen. Ja, okej. Okay. Så du kör dubbla styrkepass. Ja, och gärna samma muskelgrupper också. Ja, okej. Okay. Det känns som att det är uppvärmningen och sen så går man på igen. Ja, det är kanske det som är modellen då. Ja, så tar jag liksom värmer upp och så kan jag blogga kanske en halvtimme, 40 minuter och sen så springer jag in i gymmet. Ja, men det är bra. Ja. Ja, men då får vi önska stort lycka till då. Tack.